Er allihopa och god kväll på er folket. Hur mår ni idag? Nu kommer en liten video till. Ja, nu tänkte jag bara visa er hur man kan göra is med hjälp av en flaska. Det kan ni se på filmen här. Se hur man kan göra is med hjälp av en flaska i frysen. Ja, så visst är det där häftigt. Eller hur? Ja, hoppas ni gillar detta. Ja, ha det nu så bra alla folket. Alla mina YouTube-fans. Hej då!